Hej och välkomna till denna presentation idag. Jag som pratar heter Lennart Johansson och jag jobbar med applikationsförsäljning här på ABB. Lite grann om vad jag tänkte prata om idag. Först en liten kort introduktion om KNX, vad det är, vad det står för och vad det innebär. Applikationer. Jag tänkte också ta upp de mest förekommande teknikområdena där KNX används samt vilka typer av byggnader det är lämpligt att använda det i. Jag kommer även att visa bredden av ABB:s KNX stora produktportfölj. Och till sist så kommer jag berätta om ett, som jag tycker, väldigt bra exempel. Både teknik och funktion har använts på ett förnuftigt sätt i vardagen. Utan att de som jobbar eller vistas i lokalerna skräms av den teknik som faktiskt finns men inte syns. Vad är då KNX för någonting? ABB är ett av de företag som jag lade grunden för över 30 år sedan för det som idag är KNX. Alltså en väldigt väl beprövad teknik. Jag kommer lite senare i den här presentationen och visa kort om uppbyggnaden av systemet. Jag ser det som en motorväg man gör i infrastrukturen som man drar i fastigheten för att kunna transportera signaler. Det gör ju att det blir väldigt flexibelt hur jag vill ha mina funktioner. Istället för en 100-trådspar kabel som går runt i fastigheten så gör jag det på 2 tråd. Tidsbesparande installationsmässigt. Som jag nämnde så är det över 30 år sedan grunden lades. Då hette det EIB. Så hittar man gamla installationer som det står EIB på produkterna så de fullt fungerar tillsammans med nya produkter. Dessutom med samma programvara. Som ni ser här så var KNX en internationell standard redan 2003. Det var världens första. Så för att kunna få produkterna att kommunicera med varandra så har man en programvara som heter ETS. Det är rätt fascinerande att nästan 500 tillverkare samsas om samma driftsättningsverktyg. Som ni ser står det ETS 5, den femte generationen på 30 år. Det är den här programvaran som jag lyfter in databasen för respektive produkt jag arbetar med i mina projekt. Det är där jag skapar de här virtuella tändtrådarna och de funktioner. Så att exempelvis en enda signal från ett inbrottslarm kan sätta en hel fastighet i standby för att energibespara i fastigheten. Jag ska också ta upp de vanligast förekommande teknikområdena där KNX används samt vilka typer av byggnader eller byggnadsdelar det är lämpligt att använda det i. Den största delen så använder man KNX för att styra belysning idag. Allt från att tända och släcka en lampa med ett relä, alltså en KNX-aktor, till att styra och ljusreglera digitala don. DALI som är väldigt stort idag. Och det finns det till alla möjliga ljuskällor. Antingen att man styr detta enskilt, i grupp eller i olika scenarier. Tittar man på säkerhet. Det kan vara att man använder den digitala motorväg som faktiskt KNX-bussen är i en fastighet för att transportera signaler från exempelvis utlösta jordfelsbrytare i elcentralerna till något driftrum eller till en driftteknikers telefon. Ta in signaler från en brandlarmcentral för att tända upp belysningen i olika delar av fastigheten samt att man även bryter kritiska laster. Ett bra exempel på energioptimering kan vara att när man larmar på sin fastighet så går det ner i standby-läge. Jag menar att värmen sänks, ventilation går på sparlåga, solskydd i automatikläge, all onödig belysning släcks. När det ringer det så ska man ju inte tomgångsköra fastigheten.
Vilka typer av byggnader och byggnadsdelar som då är lämpliga för detta? Jag skulle vilja säga att det man märker mest är det väldigt funktionsintensiva ytor. Som restauranger, idrottsanläggningar, sjukhus, skolor, kontor. Tänk er en sportbar där restaurangchefen med ett enda knapptryck får mörkläggningsgardinerna att gå ner. Bioduken går ner med rätt sportkanal på. Ljuset dämpas olika mycket beroende på var du sitter i lokalen någonstans. Det här kan även ske automatiskt via en tidkanal. Eller fast varför inte få det i sin telefon? Styra med en app. Och skulle brandlarmet av en händelse utlösas, då kan jag få denna händelse att ske i omvänd ordning. Samt att ljuset tänds upp så man hittar alla utrymningsvägar på ett bra sätt. Det kallar jag säkerhet. Ja, varför ska jag då välja ABB som leverantör och partner? Ja, jag skulle vilja påstå att vi är marknadens bredaste och mest kompletta produktutbud. Vi är en stabil partner med lång erfarenhet. Vi har ju varit med sedan starten när det gäller Connex. Och som jag sagt, vi arbetar kontinuerligt med innovationer. I stort flöde av nya produkter. Jag tänkte nu ta tillfället i akt och visa bredden av vår produktflora på en sida, vår sida som heter installationsprodukter.se. Där man på ett enkelt och snabbt sätt hittar all den information man behöver. Så som manualer, inkopplingsanvisningar, databaser eller bara e-nummer för att kunna beställa produkten. Ja, för att då se bredden på ABBs produktflora så har jag gått in på vår sida installationsprodukter.se. Där har vi samlat på den svenska marknaden de mest förekommande produkterna och vi har gjort det så enkelt så man snabbt ska kunna hitta den information man vill ha. Vi delar upp det i grupper så man ser vilken typ på första sidan man vill ha. Är det en dimmer, är det en brytaktor, systemkomponenter och så vidare. I ett Connect-system så behöver man ju alltid en strömförsörjning till början. Så jag går in och tittar på systemkomponenter. Där kan jag då välja det aggregat jag vill ha. Tar vi exempelvis ett sjukhus där man har högre säkerhet så kanske jag vill få mer information. Jag vill veta om busspänningen har försvunnit. Eller om det har hänt om det. Så kan jag faktiskt få ett larm på något av aggregaten. Klickar jag vidare på ett av dem så ser jag vilket beställningsnummer, e-nummer som vi jobbar med i Sverige. Jag får en kortfattad information. Klickar jag vidare på den produkten jag vill ha så får jag även upp ett produktblad. Det jag som projektledare i mitt projekt kan skriva ut för relationshandlingar att stoppa in i pärmen. Jag går tillbaka. Jag tänker inte prata om alla produkter här utan jag tänkte ta de produkterna jag ska prata om i skolan när jag kommer avsluta med projektet. Det är ett fåtal produkter man behöver även om det är ett stort projekt faktiskt. Jag har pratat en hel del om att kunna ta in signaler från inbrottslarm eller från brandlarmcentraler och då tar man ofta in potentialfria kontakter in i systemet för att kunna transportera signalen och styra någonting. Under ingångar så har vi då varianter att välja på. Antingen de som har för potentialfri kontakt eller att jag kommer med en extern spänning. Det finns även någonting som vi kallar för universalgränssnitt. De används oftast ska säga placeras i apparatdoser bakom strömbrytare. Det använder konventionella strömbrytare för att ta in signalen på. Om vi då tittar på en binär ingång för potentialfria kontakter. Samma sak här. Jag väljer den jag ska ha. Klickar mig vidare. Och får upp den informationen jag ska ha.
Det som är mest förekommande det är ljusreglering som jag pratar om. Men då går in under ljusreglering så har vi samlat allt som vi kan ljusreglera med. Det som traditionellt har varit, det har ju varit vanliga dimrar. Nu har ju LED kommit sedan ett antal år tillbaka. Och tittar man då på reglera, vi pratar om retrofit eller lampetag man sätter lampor i. Så jävla LED-källor. Ofta väldigt liten effekt, då har vi de som vi kallar för multiled. Går ända ner till 2 watt. Det finns 2, 4 och 6 kanaler. Men när man har mycket effekt så kan man faktiskt stacka kanalerna och bygga upp mer effekt. Innan DALI kom till så styrde man mycket lysrör och armaturer och så vidare med 1-10 volt. Men det förekommer faktiskt fortfarande en hel del. Så där finns det apparater att välja också. Men om vi tittar på en DALI gateway som kommer att användas väldigt mycket i projektet jag ska visa. Finns det enkanalig eller tvåkanalig? Samma sak här, klickar mig vidare. Under bilager så kan jag även hitta mycket mer information. Som driftsättare, systemintegratör, tekniker så vill jag ju ha de här databaserna för produkten jag pratar om. Jag kanske vill läsa manualen på ett bra sätt. Jag klickar under dokument och programvara. Då kommer jag till vår internationella sida där vi har samlat upp all information. Under downloads så hittar jag det mesta. Manualen. Det finns filmer gjorda på instruktioner. Det finns även här då som jag sa, databas, software. För varje produkt har ju sin egen lilla databas och den tar jag in i min programvara ETS. Jag går tillbaka igen till installationsprodukter. Närvaro rörelsevakter, det är det som absolut säljs mest. Om vi tittar på våra takmonterade närvarodetektorer. Sen vi lanserar de här på marknaden så vill jag nog säga att vi är marknadsledande. Störst och bredast utbud på KNX närvarodetektorer för takmontage. De finns för olika typer av lokaler. Små lokaler, stora lokaler. Men också med olika funktionalitet. Om jag tittar på en för korridor så har den ett spektra på 3 meter upp till 30 meter. 3 meter bredd och längd 30 meter. Vi pratade knappar. Det är inte alltid man behöver de lyxigaste, finaste knapparna. För en skola så räcker det, vill man ha robust och slagtålig knapp. Och tittar jag på någonting, ser ut som en konventionell strömbrytare. Men den har bussanslutning. Jag går in på en med 2 knappar på och tittar på den. Ser ut som en konventionell strömbrytare, men den har bussanslutning. Alltså väldigt slagtålig. Och framförallt som användare eller brukare i lokalen så känner jag igen mig. Jag vet att det fungerar som en strömbrytare ska. Vi pratar även om att styra markiser eller för solskydd eller filmdukar, då tittar vi under rubriken som heter jalousiektorer. Här finns det för alla möjliga typer av styrningar och kanaler. Jag kan ha 24 volt på mina inomhusgardiner. Jag kan ha 230 för solskydden. Eller jag kan köra någonting som heter SMI. Det är en digital styrning som finns på motorer också.
Självklart finns det ett antal designserier. Det ges ju möjlighet och görs med många knappar. Vår designserie Tactio graveras, kan fås i många olika stående, liggande. Tenton är en av våra senare, passar utmärkt i kommersiella fastigheter, stora och tydliga märkningsfält. Tittar vi under displayer visualiseringar. Vill jag exempelvis styra med en app, så har vi en modul för det. Mer information, jag klickar mig vidare. Självklart kan man ringa till oss på ABB och få information också. Som sagt, en väldigt bra och enkel sida att hitta sina Connex-produkter på. Ja, som jag nämnde i inledningen så ska jag avslutningsvis berätta om den skolan som jag tycker är ett väldigt bra exempel på. Där teknik och funktion har använts på ett förnuftigt och ett väldigt energismart sätt. När kommunen väl hade bestämt för att ställa spaden i backen och bygga en ny och modern skola. En skola med stora öppna ytor och mycket ljusinsläpp som ni ser på bilden. Men även traditionella klassrum med mycket ljusinsläpp. Beställaren hade en vision att använda ny teknik för att möta de höga krav på energieffektivitet som ställs idag. Och gav på så sätt installatören en riktig utmaning. Lite omfattning av skolan. Det är byggnad på cirka drygt 10 000 kvadrat. Fördelat på två plan med plats för ungefär 700 elever. Som sagt, de hade väldigt höga krav på energieffektivitet i upphandlingen. Men inget systemval fanns i systembeskrivningen. Så Connex, det var inte bestämt i grundskeendet. Så redan vid anbudsgivningen tänkte installatören Connex som ett övergripande system för att klara de tekniska kraven. Framförallt då för belysningsstyrningar, men även för alla centrala funktioner, tekniska larmer med mera. Och till på köpet så vinner man även upphandlingen i konkurrens med traditionella lösningar. Men man vinner även solskyddsentreprenaden, det vill säga den elektriska installationen och driftsättningen av solskyddsanläggningen. Mycket där på grund av att man har tänkt Connex från början. Så man nämnde tidigare, det var inget systemval i systembeskrivningen. Så Connex var inte bestämt i det skedet. Som sagt, det är en relativt stor skola, men det innebär ju bara att många funktioner är upprepningar. Så som hur klassrum, korridorer med mera ska styras. Så innan jag visar funktionen så ska vi ta en titt på själva uppbyggnaden av Connex-strukturen. Ja, i skolan så är det cirka 500-600 Connex-apparater fördelat på tryckknappar, närvarodetektorer, DALI-gateways, brytaktorer, ingångar för tekniska larmer, systemkomponenter och sen en central display i receptionen också. Så för att förstå hur Connex-bussen hänger ihop vill jag visa den här bilden. Som ni ser längst ner så är det då en systemkomponent, en strömförsörjning. Som kan försörja upp till 64 Connex-apparater. Och det räcker ju inte till i den här skolan som består av 500-600 apparater. Och de här är då placerade i centraler och ute i rummen runt om överallt. Man kan då bygga på med ytterligare en linje, en strömförsörjning till som ni ser. Men för att kunna få de här att prata ihop, den ena linjen med den andra, så bygger jag upp en huvudlinje. Allra längst ner. Jag kan bygga upp till 15 sådana linjer. 15 linjer gånger 64 Connex-apparater, då får jag ihop den här skolan. Men man har gjort så här, projektet är ju två plan som man har delat upp det på två områden. Alltså kan jag göra här. Det första delen är ett område, jag kan göra 15 likadana områden. Man har valt här då
lite praktiska skäl att göra skolan på två områden med cirka 7-8 linjer per plan. Det finns mycket reservkapacitet att stoppa dit KNX-produkter med andra ord. Jag pratar även om DALI för att visa lite grann hur DALI fungerar. I mitten ser ni en KNX DALI Gateway längst ner med den gröna linjen. Så ser jag KNX-linjen där tryckknappar och rörelsevakter sitter. Men på DALI-sidan kan jag då ha upp till 64 don på en kanal på en DALI Gateway. Numera har vi två kanaler i DALI Gateway, alltså 128 don, likvärdigt med armaturer kan man säga, kan jag styra på den här lilla enheten. Och det är bara en KNX-deltagare. Antingen kan jag styra dem individuellt eller i grupp. Jag kan göra 16 grupper på en linje eller på en DALI-linje eller 64 eller blanda. Så det har aldrig varit så billigt att dimra och styra belysning som det är idag. På den där lilla enheten som är 4 moduler bredd kan jag alltså ha 128 individuellt styrda armaturer om jag vill. Ja, om vi nu bryter ner det här och tittar på ett enskilt klassrum och samt de intilliggande klassrummen också. Och även korridoren som ni ser högst upp i bilden här. Det är mycket ljusinsläpp också även med glaspartier mot korridorerna. Så det är ju en del att tänka på här. Närvarodetektorer kommer vi att placera i alla klassrum samt även i korridorerna. Vissa större rum har kanske flera detektorer beroende på storleken. Som ni ser så är det en väldigt enkel knapp man jobbar med som ska vara användarvänlig. Den placeras i klassrummen, inte i korridoren. Belysning. LED-armaturerna placeras i undertakskassetterna. Som styr all belysning i mina klassrum och korridoren. Antingen enskilt eller i grupp som där alla styrs via den här tryckknappen när jag kommer in på en gång. Eller jag kan styra det i grupper också. Och det här styrs då vår DALI Gateway som är placerad runt om i elcentralerna i fastigheten. Tittar man då på funktionen när jag kommer in i mitt klassrum. Vad jag gör är att jag tänder upp. Jag jobbar med aktiv tändning. Jag vill ju tända upp. Vad som händer är att detektorn talar om för närvarovakten. Nu ska du börja jobba. Vart efter det blir ljusare utomhus så reglerar detektorn automatiskt ner ljuset väldigt långsamt. Ett förutbestämt luxtal. Det sker långsamt som jag sa för att man inte ska störas av det. När man sen går ut ur lokalen för rast eller lunch och glömmer att släcka så sköter detektorn det automatiskt efter en förutbestämd tid. Först går den ner till låg nivå och efter ytterligare en tid släcker det helt. Men om jag av någon anledning vill dimra upp ljuset eller tända eller släcka, då frånkopplar jag automatiken och det startar automatiskt upp nästa gång jag tänder upp igen. Korridoren då? Ja, där sitter ju bara detektorer och inte knappar. I det här fallet så jobbar den bara mellan hög och låg nivå. Vad det innebär, när jag kommer till korridoren så tänder den upp till fullljus. Och sen när jag går in i klassrummet, eller alla lärarna gått in till sina klassrum och ringer kvar i korridoren, så går den ner på låg nivå. Det är intelligenta produkter vi pratar om, så detektorn som sitter i klassrummen, den innehåller ju fler funktioner, så kanal 2 där ligger och jobbar mot korridoren. Så är det någon i någon av de här klassrummen, det kan ju vara 6-8 klassrum i en korridor, så ligger respektive klassrums kanal 2 och slavar ut till korridoren för att hålla en grundbelysning där ute. Så det inte ska upplevas att det blir mörkt genom glasrutorna. Så när man går ut korridoren så tänder det upp när sista man har gått ut från klassrummen och efter en tid går ner på låg nivå
och det är ingen kvar efter ytterligare en tid så släcker det helt. När de sen kommer tillbaka så börjar den här processen om igen. Men sen är det vissa som är mörka korridorer som aldrig släcker. De jobbar bara med en hög och låg nivå. Den förändring som har skett under projektets gång. Tittar vi då på, jag sa att man vann även solskyddsentreprenaden. Vi har ju infrastruktur med våran buss där. Så det jag har lagt till, det är komponent. Det är alltså en produkt för att kunna styra mitt solskydd. De sitter också i elcentralerna runt om i fastigheten. Som styr då mina markiser, eller solskydden. Den styrs då automatiskt via solljus, via automatik. Och även vindberoende, blåser så går de upp automatiskt. Men jag har även gjort möjligt att man som lärare kan individuellt dra upp eller dra ner den via en knapp vid sin smartboard. Där kan jag även styra belysningen längst fram vid smartboarden. Där sitter en knapp med flera funktioner på. Upp till 4. Du kan ju styra då klassrummet i 3 delar plus att du kan köra markisen också. Solskyddet. Centrala funktioner då. Vid avlarmning då tänds ju alla ytor eller allmänna ytor upp. Och vid pålarmning då släcker jag allt samt även att solskydden går upp om någon manuellt har kört ner dem i respektive rum. Det finns även en panel i receptionen där man manuellt kan styra centrala ytor vid behov. Exempelvis om en skola på kvällstid. Ja, någon annan aktivitet i den så kan man tända upp en specifik yta eller ett helt plan. Vad man gör då är att spärra de här detektorerna så de inte ska börja jobba så det helt plötsligt släcks i någon del där man vill att det ska lysa. Och allt det här det återgår ju till normalläge igen. Antingen via en autofunktion i panelen eller när man larmar på kvällen och så återgår det normalt dagen efter igen. Även tekniska larmer är med i det här så att vaktmästaren får upp lite larmer i panelen. Skolan den har ju nu varit i bruk ett antal år, eller några år här. Under tiden har ett antal funktioner ändrats. Det här det är beroende på hur verksamheten är och inte hur man trodde den skulle vara. Dessa förändringar det är det som är det bästa med att valt en modern elinstallation. Det här är ens knappast varit möjligt med en traditionell elinstallation. I alla fall inte en försvarbar kostnad. Ett stort plus det är faktiskt ekonomin för det här. Lite framtid, nutid då. När det gäller belysningsstyrning börjar man titta en hel del på efterlikna det naturliga ljuset som finns utomhus. Att kunna färgtemperaturstyra sina ljuskällor. Efter tid på dygnet börjar man jobba lite med idag, mer vanligt. Men det här, det kommer min kollega att prata om vid ett annat tillfälle. Ja, det var allt för denna gång. Men som sagt, ni är alltid välkomna att ta kontakt med oss på ABB om ni vill veta mer eller ha frågor. Ja, tack för mig och hej då!